fokuserad blick på Wallner. Oj, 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 det är så vackert. Han kollar ena hörnet och så flippar han, som det heter, ja, nu måste vi se igen. Oj, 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 oj. Han tittar inte ens. Han kollar helt andra hållet. Ah. Och så flippar han, ja, det är så vackert så det är makalöst.